Du har ju varit ute på Driftbash igen och träffat allt det trevliga folket som brukar vara där. Vi träffade någon som inte var trevlig, för han flög över min gyrokopter tvärs över banan där jag flög med race-drönare. Man är inte snygg om man är ute med sin gyrokopter och får en drönare i ansiktet, kan jag tala om. Det var inget bra att flyga sådär långt där. Vi träffade lite andra FPV-folk som var ute där, som vi inte kände innan, som var mycket trevliga och flög coolt. Jag har inte sett någon video därifrån, men det såg coolt ut. Själv lyckades jag paja båda mina quads, så jag fick åka fram och tillbaka till Salem lite snabbt för att reparera dem, så jag var inte med förrän efter lunch. Men jag flög extra mycket då, eller något. Som vanligt, sjukt trevlig dag, sjukt trevligt folk. Här är lite trevliga klipp från det. Mm.